hejsan. I Sverige runt idag så ska du få träffa hästen som även allergiker kan rida. Ja, och så hockeylaget. Det är så gott som ingen kommer i tid till matchen när det ska sluta. Och så kan vi presentera Jörn från Sexdrega, ja, som äntligen har nått sitt mål. Och här, kolla. Här är bevis. Där är han, Jörn.